Parma ett expanderande företag. Vi satsar ju främst på östra regionerna av Europa just nu. Ja, det är ju en starkt växande marknad, så det är, tycker jag är väl investerade pengar. Vilket gör mig ändå lite nyfiken på hur den förra kvartalsrapporten såg ut. Ja, jag har faktiskt med att Stefan du har det. Ja, du. Precis. Jag är ju då lite... Vad ska jag säga för något? De siffrar lite mer. Ni har inte för år? Eller? Nej, vi har inte... Vi är lite... Det ser bra ut. Det ser ja. Goda förhoppningar. Ja, precis. Men jag får dem. Jag får dem sen. Men absolut, du kan få dem. Lite intressant där att se för att... Ja, om du syftar på sprickan i glaset där. Det var ju några skojare där som vi kanske... Ja, men jag ser att det var ju en liten svacka där precis i början. Ja, det blir alltid så där i början. Men det är ingenting som du behöver oroa dig för. Nej. Utan, vi har löst det. Skulle jag kunna... Har du sett den? Ja, jag har sett den. Det såg inte så lovande ut. Det ser lovande ut. På de här siffrorna, då är det bara lite... Ja, det ser lite... Andra medarbetare. Ja, jag skulle vilja ha lite referensram över. Jag vill ha lite referensram över. Om vi säger så här, vi har ju flera medarbetare här på Parma. Ja. Och om du kanske kan kika lite på dem. Ja, precis. Här har vi då. Vi är då. Vi ser här. Monica. Hon är bra. Hon är en av de anställda på företaget. Precis. Det är jag som kommer vara projektledare för... Hur gick det med den här PowerPoint? Den är igång. Ja. Det ser inte så bra. 10 sekunder bara. Så kommer det här bli jättebra. Ja, det kommer. Det är uppdrag Polen. Och du, min vän. Du. Vi är köpare och vi är säljare. Den dagen. Det ser lite småmörkt ut ändå i början där. Det tenderar ju att accelerera, det ser man ju helt klart. Exakt, och då väljer vi att sätta fokus på de positiva siffrorna som det ändå är nu på senare tid. Ja. Här har vi ett läge. Precis, tänker jag. Det är väl inte riktigt färgen jag tänker mig, utan jag tänker skett. Jag menar, det här är ju sånt som man inte bör se. Det här är ju, ska jag säga, rent... Det är ju ett förslag. Ja, det är ett förslag som... Behöver inte lägga så stor vikt på det, utan vi kanske kan gå vidare med... Vattentätt. Som sagt, Polen. Det är som ett Portugal utan is. De har lidit så mycket. Polen. Vad sa du? De har lidit så mycket. Lider? Lidit. De har lidit. Mörk historia. Ja, det finns mycket. Ja. De söker efter något att hoppa. Då är vi kompis. Ja. På ämnet. Ja. Just ja. Ursäkta, jag är sen. Jag har... Telefonen ringer hela tiden. Ja, jag förstår. Pressade tider. Ursäkta mig. Det såg inte så lovande ut. Det ser lovande ut, ja. Jag ser en viss tendens till en uppgång, men det... Det blir cateringen. Med mera. Det kommer bli bra. Det är på uppgång, som sagt. Det är på uppgång. Absolut. Ja, det är på uppgång. Så siffrorna, och så här. Portugal är ett land i... Polen du menade där, tror jag. Polen. Förlåt? Polen. Polen. Ja, även Polen. Solen har sina fläckar. Polen, ja. Som jag tänkte vi kunde... Så ser du, det kommer att prognosen är... Affärer. Ja, det är ju det jag är här för. Ja, precis. Lite en trudeluttare också. Han ser trevligt. Ja.
Östeuropa. På stor frammarsch. Polen. Mörk historia. Mm. Ja, jo, de har ju mörk historia. Riktigt mörk. Precis. Vi kanske kan ta och kika på den här. Ja. Vi kallar då Uppdrag Polen. Ja. Vi satsar mer på personalen än de andra. Ja. Vilka är de andra? Det är syfte och mål. Polen. Det är vad jag kallar uppdraget. Polen. Det kommer jag att svänga sen. Det är inga problem. Utan... det löser sig. Ja. Tack för det, Stefan. Ja. Vad står det här näst på schemat, som man säger? Det är massvis. Känslor. Är det så att du betalar och älskar henne, eller? Wow, wow, stopp. Var det någon som släppte sig där? Ja. Tror man att jag tittar in i kameran då? nej, det tror jag inte. Du är så snabb. Spårvagn är kul. Fan! Ja, det är jag. Var är du någonstans? Men han sitter ju och väntar på dig. Men du får skynda på. Nu kommer du hit! Det här och stinker sprit på jobbet. Och sen när du ska visa upp någon form av presentation för våra kunder så har du... massa jävla horor! Horor på en... Vad fan håller du på med? Det funkar inte så här. Det är för mycket. Kom. Carl.